Stora spelmanslaget, Felixbro spelmanslag också. Det är 8 stycken som ska försöka komma in här också. Men vi kör igång sen med Ulf här. Välkomna till Finnåker och Finnåkers bygdegård. Jag är före detta ordförande här och har fungerat under några år, men avträdde i årsmötet. Men det här idag har jag fått som arv då från tidigare engagemang. Och Finnåkers bygdegård, den är gamla skolan här i byn. Föreningen, den bygger det här. Och därför är hon så vacker idag. Lyckas med här nu, och ni har sett ett program hänger på väggen där vi kommer att göra så här. Det skulle vara ett par hemligheter. Den ena hemligheten var att vår gamla brandbil är igång och står här ute, så får ni gå och titta på den nu. Det är det ena, och sen kommer det en annan sak här med en hemlighet som vi skulle vilja informera om. Det tar, skulle jag få berätta om, från 1940. Det var Smedalvar i Åskarna som berättade hur han hade varit med och sett vad som hände 1940. Och det skulle man kunna se i perspektivet att under andra världskriget så... Thank you.
ändå. Det är inte en gång.